Jag har förlorat allt. Mitt liv har till slut blivit mer fyllt av skit än den här sophögen till staden kallar New York City. En plats så full av pack och slöder att man vill spy. Jag börjar passa in perfekt. Det har kostat mig allt. Men mitt sökande har äntligen lett mig hit. Och nu ska jag hitta dig. För helvete, Fred! Det här är din sista varning! Jag försöker driva den 17:e högst ansedda dagstidningen på hela ostkusten. Och det verkar som att du inte bryr dig längre. Du skriver sudoku. Det är din roll här på tidningen och så vitt jag vet varit det de senaste 16 åren. För helvete, Fred. Titta på dig. Klockan är 6 på morgonen och du är redan stupfull. Du har rökt 2 paket cigg och du för fan inga skor på dig. Jag vet att Jim betyder jävligt mycket för dig, men han betyder jävligt mycket för tidningen också. Han var en fin grabb och en jävligt bra korrekturläsare. Men han har varit försvunnen i snart 2 dagar. Gör ditt jobb nu, Fred, och sluta jaga spöken för fan. Annars kan du förlora mer än dina skor. Du har fru och barn, Fred. Tänk på dem. Han hade rätt. Jim var en jävligt bra korrekturläsare. En av de bästa. Han var snubben som hade allt. Jim hade utseendet. Han fick tjejerna, pengarna och stans bästa baguetter. Det finns bara en sak som skrämmer mig mer än en splittrad familj. Och det är fransmän. Skriv ett sudoku, annars får du sparken! Efter att jag förlorat jobbet tog det inte lång tid förrän Peggy lämnade mig. Hon sa något om att hon inte kunde leva med en man som är så dålig på att backa med släp som jag. Men jag misstänkte att det fanns andra anledningar. Jag var nära botten. Jag kunde inte ens se Junior i ögonen. Det var sista gången han skulle se sin far. Och det måste ha varit svårt för honom. Jag hade kommit till en punkt där jag varken visste ut eller in. Jag hade sökt efter Jim överallt. Men man ger inte upp. Inte på sin bror. Vänta lite. Fog while I'm out here.
patrolling. I see a silhouette and hear a wail of a dog. And now I'm fading away. Here in the silent rain. But I felt like the luckiest man in the world when that black cat crossed my path. Det har kostat mig allt. Mitt sökande har äntligen lett mig hit. Och nu ska jag hitta dig. Have you ever